Hallå allihopa, och som ni har sett säkert i rubriken och i den här miniatyrbilden som ni ser direkt, så är det här en bröllops Q&A. Men jag tänkte att för att vi ska få till riktigt riktigt bra, så var vi tvungna att ha med Jakob. För att it takes two to get married. Och jag har alltså försökt få hit Jakob på arbetstid, så han kommer hit i tron om att han ska äta lunch. Men han ska få vara med i en video. Jag tycker att vi kan smygbörja med en fråga som många av er har ställt, och både så här, många av mina kompisar har också ställt den här. Och det är: hur kändes det efter att jag friade, när jag fattade att Jakob skulle fria också? Och jag måste säga, alltså det var ju den bästa känslan i hela världen. För det betyder ju att vi faktiskt båda verkligen, verkligen, verkligen ville bli friade till. Eller ville fria. Men nu ska vi sätta i ordning studion. Jag tänkte nämligen bygga upp en studio här. Vi har haft lite teknikstrul, jag hoppas inte att det har märkts. Men vi ska komma igång och bara svara på de här frågorna. För att det är bråttom, för att snart ska vi gifta oss. Okej, när ska vi gifta oss? Bara första frågan där. Mitten av april. Mitten av april, perfekt, där har vi det. Vart ska vi gifta oss? Hur många ombyten ska du ha? Den här kanske är riktad till mig, jag vet inte. Ska vi ta dem bara två då? Ja, ett, två, tre. Tre ombyten. Ska du också ha tre? Jag bara slänger ut med någonting. Ja. Ska du ha tre ombyten? Ska du berätta om din ombyten? Nej, det är hemligt. Mm. Vilken mat ska ni servera? Svaret på den frågan är ju lätt. Det har vi ingen aning om. Vi vet inte. Nej, vi har ingen aning. Alltså, det känns ändå väldigt skönt att vi bara tar allting sånt här bara som det kommer. Det vi vet är att alla ska få äta exakt samma mat. Exakt. Och om vi får välja, så vill vi gärna hamburgare som vickning. Och eftersom att det är två dagars bröllop, så vill vi först ska folk få mat på fredagen. Och sen hade det varit bra om de får mat igen på lördagen. Ja, det kan ju liksom underlätta. Det kan underlätta. Har du valt klänning? Jag har faktiskt valt klänning. Jag gjorde det förra veckan. Det känns jättebra. Har du valt kostym? Eller yes. Smoking? Yes. Ska ni filma bröllopet? Ja. Då kan man säga så här: skit i björnen i skogen. Ja. Nej, men jag tänker faktiskt att vi ska ha två bröllopsfilmer. En som är lite sådär fin och vacker, och en som är lite mer som en vlogg. Mm, så du kommer springa den så här vloggen hela... Hallå, kolla, nu gifte jag mig, wow, så taggad. Ja, alltså, vi pratar inte med några gäster, bara med er. Ja. Kommer Arnold att vara med på bröllopet? Ja, det kommer han. Han kommer nog kanske inte vara med hela tiden, i och med att han brukar gå och lägga sig vid sådär 18.00. Men... Han ska i alla fall vara med på vigseln. Ja, han ska, exakt. Ja. Det är han som viger oss. Mm, precis. Vigselförrättare. Tanken är att vi ska se upp en specialkostym till honom. Alltså ja, det är nästan höjdpunkten. Klänning eller kostym? Alltså det roliga var om vi gjorde en klänning till honom, en kostym, och så får han välja. Jag tror han väljer klänningen. Han kommer bara, wow. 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 Han har någon sån släp på 4 meter. Wow. Wow. Det är Arnolds favoritord just nu. Gud, förlåt för det här. Ska ni på smekmånad? Kanske att vi tar och hittar på någonting i slutet av augusti. Och då med Arnold, eller om vi får lite feeling, så kanske vi bara drar iväg någon sån god helg själva. Ja. Arnold får klara sig själv. Wow, det var den här skriken. Wow. Ensam hemma. Wow. Jo, men till det här med att välja klänning. Vi var ju hos morfar här för några veckor sedan, som ni såg. Några veckor sedan, en vecka sedan. Ja, vi var i alla fall hos morfar. Och då så sa mormor: men du kan ju inte ha en vit klänning när du gifter dig. För att ni har ju redan barn. What? Eftersom att vi har barn, så kan jag inte gifta mig i vitt, för att det är liksom oskuldens färg. Men är det någon sån regel, eller är det någonting man bara hittar på? Jag vet inte. Hon tyckte att rött var en bra idé. Kommer ni ha Ditz eller Livman som efternamn, eller någonting helt annat? Vi kommer skrota båda våra efternamn. Och så kommer vi ta... Och så kan vi måste bara prata med någon som heter Livman. Ja, Jakob var tvungen att gå ut här en sväng. Så. Vi skrotar efternamnen. Vad ska vi heta istället för Ditz eller Livman? Vi ska kombinera dem. Libs. Libs. Med sätta. Libs. Nej, det blir funka. Livman Ditz. Livman Ditz.
Så vi tar dubbel efternamn. Arnold heter ju redan det. Så ska ni gifta er i en kyrka? Nej. Va? Det tror jag. Nej, du får inte gifta dig i en kyrka. Jakob är jude och jag är ingenting. Men så att vi får alltså inte gifta oss någonstans. Men även om vi hade fått det så hade vi inte gjort det, för nej, det hade inte varit. Och så att det kommer bli en vigsel som är crazy. Crazy. Med lite så här inslag av alla traditioner. Precis. Vi ska krossa judiska glaset. Mot sitt egna huvud. Fast då kommer det vara ölflaskor som står och... Eller vinflaskor som är fulla med vin. Som man måste ge sig fan på att slå över huvudet. Ja. Ja, om man tänker... Då har man inte många hjärnkällor kvar, men det har man inte då. Nej. Ska ni skriva era egna löften? Oj, det har inte jag tänkt på. Inte jag heller faktiskt. Ska du hålla tal till mig på bröllopet? Ja, men det är klart, det ska vi göra. Ska du hålla tal till mig på bröllopet? Jag vet inte. Vill du det? Vi får fundera på den frågan helt enkelt. Ni får ju säga vad ni tycker. Är ni nervösa? Just nu är jag inte så nervös. Jag är lite nervös. Det är ändå typ början av februari. Och vi har inte skickat ut inbjudningar, vi har inte bokat ställe, vi har inte sett stället. Ja, men jag känner mig så trygg att vi har koll på det här. Ska vi ha ett stort eller litet bröllop? 120 personer, tror vi, ungefär. Det kommer vara ett perfekt bröllop för oss. Precis. Över hur vi vill att folk ska ha det. Vad vi vill se i ett bröllop. Hur vi tror att folk ska ha kul. De flesta som är på bröllopet och ni som kommer få se vloggen efteråt, ni kommer inte säkert tycka att vi är helt knäppa i huvudet. Ja, men det är ju sådana vi är. Och vi har ett litet tema på bröllopet. Kostym med en touch av djungel. Känn på den. Vi tänker att det är så fri tolkning då. Vill man så kan man komma i världens leopardsuit. Eller så kan man bara kanske ha ett par djuriska örhängen. Typ att jag skulle köra de här liksom. Det är faktiskt din storlek. Är det här en touch av djungel? Ja, det där är en touch av djungel. Vänta. Det här är kostym med en touch av djungel. Fantiserade jag om bröllop när jag var liten? Ja, alltså man har ju drömmen av att gå in som en bakelse till mannen i sitt liv och att båda säger ja. Alltså att det bara ska vara så vackert och att alla ens kompisar ska vara runt omkring. Men nu tänker jag att det är kul om saker blir fel. Men däremot... Nej! Jag vill bara inte att folk ska klaga på vårt bröllop. Men man skiter ju negativa människor, det är liksom en sån... Jag vet, men jag tycker också att det är en lärdom till alla som tittar också. Att man faktiskt ska fundera på att inte alltid fundera på vad som var dåligt med saker och ting. Och våga inte klaga på bröllopet, ni som kommer. Hör jag er yttra ett dåligt ord, då kommer jag med... Med klackskorna. Då kommer jag med klackskorna. Sätter ner foten. Ska vi ha bröllopstårta? Ja. Och jag tänkte att vi ska göra en video där vi går och testar bröllopstårta. Underbart. Du är en riktig tårtkille. Ja, verkligen. Du är en riktig tårttjej. Jag är en tårttjej. En riktig tårttjej. Vill du ha den? Hallå? Ja. Men då tror jag att det var allt för oss. Tack så mycket för att ni har tittat. Tackar. Okej, stopp. En sak till då. Jakob har redan sprungit iväg här. Men en sak till innan vi avslutar. Vi ska skicka ut bröllopsinbjudan i nästa vecka. Och vi har äntligen bestämt hur den ska se ut. Så jag tänkte att ni ska få en sneak peek och se den innan gästerna ser den. Kolla här. Det är en ballong som är i helium med massa så här konfetti och saker i. Och i ballongen så ligger ett litet kort där det står varmt välkomna till vårt bröllop och så bla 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 bla. Men det som är grejen är att de måste sticka hål på ballongen och då kommer det spruta konfetti överallt. Och sen då får de inbjudan. Så att det ska bli väldigt spännande att se om liksom folk kommer bli irriterade för att det helt plötsligt är så här stökigt överallt i lägenheten för att de har spräckt konfetti. Eller om de faktiskt tycker så här, det här var kreativt och kul. Och jag länkar vart vi har köpt den här nere ifall att det är någon som tycker att det var en sån himla bra idé. Jag fick ju idén alltså från den här giraffen. Jag hörde av mig till det företaget och bara, hej, skulle ni kunna göra bröllopsinbjudan? Det kunde de. Ja, jag tycker att det här var kanon bra start på bröllopet. Alltså att skicka ut en sån här festlig grej. De som vi bjuder på bröllopet som tittar på YouTube-kanalen här nu, ni är några stycken tror jag. Ni kommer ju då alltså vara så smarta så att ni inte spräcker ballongen in i lägenheten eller huset, utan ni kommer göra det utanför. Men alla de som inte tittar, det är de som får städa upp konfettit.